här videon tänkte jag göra en halvvideo tillsammans med Chiquelle. Jag har gjort flera halvvideos med dem tidigare och jag fortsätter med dem eftersom jag älskar Chiquelles kläder. Och beställningen som jag har gjort nu tror jag är min favorit hittills. Jag älskar verkligen allt som jag ska visa för er nu, så jag är sjukt exalterad. Och de flesta plaggen är liksom typ sommarkläder, eftersom att det är väldigt varmt at the moment. Jag har suttit och försökt spela in den här videon i typ 3 timmar. För det finns alltså ingen sån som mitt hus jag kan vara utan att brinna upp. Och om det inte är svetten som är problemet så är det ljuset och det är, ja. Men jag ska inte klaga. Det är bara lite jobbigt när det gäller att spela in videos. Men jag älskar vädret. Hur som helst, vi kör igång. Jag kan väl börja med det typ första och enda plagget som inte är så sommaranpassat. Och det är den här gråa tröjan. Alltså jag är 100% ärlig nu att det här är den skönaste tröjan som jag har haft på mig i hela mitt liv. Ni förstår inte hur skönt det här materialet är. Alltså jag kan inte beskriva det, så att ni lät typ köpa den här. Jag har aldrig ägt en skönare tröja och den är väldigt snygg också. Alltså den sitter jättefint. Den är lite högre i halsen, vilket jag älskar. Jag tycker det är skitsnyggt. Och sen så älskar jag färgen, grått funkar alltid. Och sen så är den bara som sagt hur mjuk som helst. Och visst, det är jättebra väder och så nu i Sverige, men vi bor ju i Sverige så det kommer inte hålla för alltid. Och då kan en sån här tröja vara perfekt. Jag kommer lätt använda den här liksom någon kyligare sommarkväll. För den är så himla mjuk, alltså det känns som en filt. Om inte bättre. Den är underbar, ni måste klicka hem den här. Ni kommer inte ångra er, tacka mig sen. Nästa plagg är en sån här two-piece suit, alltså ett tvådelat set. Och för det första så älskar jag färgen på den här. Det är liksom ljusblått, så jäkla somrigt det kan bli. Och sen så tycker jag bara att det är jättesnyggt på. Först när jag fick hem toppen, jag bara... ska jag ha på mig den här? Ska jag få plats i den här? För det ser ju verkligen ut som en bebis-bebis-tröja. Men shortsen till är så pass höga så att det liksom funkar. Men jag skulle säga att man visar lite mer mag i det här sättet än de vanliga eller de andra jag äger liksom. Men shortsen går att dra upp ganska högt så att det kan man liksom justera själv. Men tröjan är ju som sagt väldigt kort. Men det är i alla fall supersnyggt tillsammans. Som sagt så älskar jag färgen och de här snörade banden med liksom tofsar. Det är så gulligt. Och så är den ju off-shoulder toppen. Så det är väldigt somrigt och fint när man är solbränd. Sen har vi en playsuit i lite samma stukstil. Som ni ser, den här är också off-shoulder och det är liksom samma material. Men den här är beige och så är det som sagt en playsuit. Och jag älskar den här grymt mycket, den är så fin på. Och den här är också samma virkade snören med tofsar på. Och båda de här plaggen är ju väldigt bekväma för de är ju så stretchiga som det är off-shoulder. Så att det sitter liksom inte åt någonstans, de är bara supersköna på sig. Väldigt somrigt, liksom lätt att slänga på sig. Sen älskar jag beige. Superfint när man är solbränd. Båda de här var liksom lagom långa. För att jag brukar ha problem att när jag liksom köper shorts och typ klänningar och så. Att de slutar för liksom för kort. Alltså de slutar typ som man ser halva min rumpa. För jag är liksom ganska lång. Men de här sitter verkligen superbra. Det är ingen rumpskinka som sticker ut. Så det är bra. Sen har jag en klänning. Och jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva den här färgen. Den är typ mauve. Vad heter det? Mamma, vad är det här för färg? Typ lite gammelrosa. Alltså det är typ en blandning av lite lila, lite rosa, lite brunt. Jag vet inte. Det är jättefin och unik färg i alla fall. Så den ser ut så här ifrån och sen har den två tunna band som korsar i ryggen så det är superfint. Och sen så är den lite längre och det gillar jag. Den går nästan till mina knän. Så den ser väldigt liksom elegant ut. Samtidigt som den har en underklänning, vilket är väldigt skönt. Nu är den här ganska lång, så nu finns det inte någon risk att den liksom flyger upp. Men ändå, jag tycker att det är skönt med underklänningar. Utifall. Och den här har också sjukt skönt material. Det är liksom så här typ glidigt. Jag vet inte hur jag ska beskriva det, men den är väldigt bekväm och fin och snygg. Nästa klänning är min favorit från den här beställningen, tror jag. Det är en svart, jag skulle säga typ festklänning. Och den här är sjukt svår att visa, ni får se klippet. Men den har också sån här halterneck-stil i fram. Och sen så har den typ band som korsar, liksom snörning typ
precis under tuttarna blir det, eller typ lite emellan, jag vet inte. Alltså det är inte på det stället att man visar hela boobsen, men det, ja. Och sen så är den lite öppen vid magen. Ni får se på klippet, den här går liksom inte att visa. Det går inte att göra den rättvisa, men den är så himla snygg. Men det enda problemet var att jag inte riktigt fick upp dragkedjan, det var därför jag inte visade hur den såg ut bak på klippet. Och jag vet inte om det är för att jag äter för mycket naturgodis idag, eller om jag behöver ta en storlek större, eller om bara dragkedjan var jättetrög, för att den fastnar liksom nu när jag inte ens har den på mig. Så jag ska snacka med Chiquelle om de kan skicka ny, eller om jag bara ska beställa en större storlek. Fast jag tror att det dragkedjan det är fel på, så det var jättesynd. Men annars är den är så himla snygg, alltså världens snyggaste liksom svarta little black dress, festklänning liksom. Och jag behöver verkligen en sån. De två sista plaggen går väldigt hand i hand i färg, det är i princip exakt samma färg. Och just det, jag sa att den gråa tröjan var det enda som inte var sommaranpassat. Men den här är väl inte heller riktigt så somrig, men den är sjukt fin. Och funkar såklart ett tag nu på våren. Det är en nudrosa tröja med snörning. Och alltså jag tycker att det finns ju hur mycket snörade, alltså allt är typ snörat nu för tiden. Men jag tycker att den här snörningen var lite annorlunda, det var därför jag klickade hem den. För det första så är det väldigt liksom tjocka typ snören som går igenom, och sen är det väldigt stora så här hål. Metallrunda grejer. You get the point. Den sitter i alla fall jättefint på, och det är liksom, man visar inte så mycket. För på de flesta snörade tröjorna så är det liksom en så stor glipa som man visar hela tuttarna typ. Men de här liksom knyts väldigt tight, så att den är lite snällare. Så nästa och sista plagget jag har är ett plagg som liksom är i precis typ samma nudrosa färg. Men det är en body. Och som ni ser så är den väldigt basic. Men jag tycker att den här är sjukt snygg att bara ha typ instoppat i ett par jeansshorts. Eller typ en tubkjol eller vad som helst. Det går liksom till och med att bara ha den här till jeans typ vardagligen. Och sen tycker jag liksom att färgen är så snygg. Så att jag gillar den här även fast den är väldigt simpel. Sen får man väldigt fin rumpa i den här. Dock är det väldigt sällan man kanske går i bodys utan någonting över. Men det är väl kul för en själv då. Nej, men det jag menar att vissa bodys brukar liksom vara ganska tjocka i bak så att de typ täcker hela rumpan så att den försvinner. Men den här är liksom fint skuren. Men annars som sagt, passar både till vardag och fest. Sjukt fin färg. Väldigt bekväm. Och jag har fått dille för bodys. Det är liksom, det är bara att slänga på sig. Och sen ha någonting över på neddelen. Det är jättebekvämt och snyggt. Jag loves it. Och det var allt jag hade för den här halen. Jag hoppas ni tyckte om den. Hoppas ni fann lite inspiration till snygga kläder. Som sagt, jag är väldigt nöjd med den här beställningen. Ni får jättegärna kommentera vilket plagg som är er favorit. Jag tror min favorit är den svarta klänningen. Jag tror det. Men kommentera vad ni tycker. Och så får ni ha en jättebra dag, så hörs vi i nästa video. Puss och kram!